Vi kommer att börja med H2GS givetvis. Deras produktion av grönt stål i Boden. Därefter så kommer vi prata lite grann om kommunens samarbete med H2GS. Och efter det, då är klockan förhoppningsvis cirka 18.20. Då kommer vi ta en paus och äta en lättare middag som kommer att serveras här. Jag kommer komma in på det närmare vad den innehåller när vi bryter för pausen. Efter pausen så kommer vi prata om hur vi får en växande, attraktiv och hållbar kommun. Vi kommer att prata om vilken roll det lokala och det befintliga näringslivet har i en sån här stor omställning. Och till slut så kommer vi träffa kanske den viktigaste, tänker jag. Framtiden, ungdomarna. Det är trots allt de som ska ta det här vidare om några år. Och sen så kommer vi avsluta med Henrik och Claes på scenen. Så ser programmet ut, och kolla på klockan. Det är faktiskt hög tid att sparka igång. Så att först upp på scenen så kommer vi att ha Henrik Henriksson och Erik Boman från H2. Tillsammans med Thomas Sandell från Sandell Sandberg Arkitekter. Men vi ska börja med Henrik och Erik. Så välkommen upp på scenen. Okej, hör du mig nu? Funkar det nu? Är det bättre? Okej. Hej allihop. Kul att se att så många har kommit till vår kväll här. Och vi hoppas att det blir mycket information, men också att det blir mycket dialog och mycket frågor. Att vi kan hänga här så länge ni vill ikväll. Vi kommer till stanna så länge någon är kvar. Men passa på nu, ställ frågor och ta reda på så mycket fakta som möjligt. Man kan läsa i tidningar nu för tiden en hel del saker om vårt projekt. Men nu ikväll kommer ni få reda på den riktiga versionen. Hur det går för oss, var vi står, var vi går och vad vi har för ambition. Så att det här blir förhoppningsvis till vissa delar mer information än ni har kunnat ta del av någon annanstans tidigare. Så om vi börjar från början, vad är det vi vill åstadkomma med H2 Green Steel? Vad är det vi vill skapa? Ja, vi vill skapa ett bolag, men inte ett traditionellt stålbolag. Som man kanske ser bilden framför sig. De här 100, ibland 200 år gamla bolagen. Utan tanken är att bygga ett grönt, modernt bolag med teknologi i hjärtat. Vi vill bygga ett bolag också som har väldigt starka värderingar. Värderingar som bygger på en närhet till naturen. Om ni tänker efter, så allt det vi gör får vi från naturen. Malmen, vinden, vattnet, syret. Allt vi behöver i vår process för att kunna producera det gröna stålet. Och då ska vi också bygga ett bolag som har sunda värderingar, starka värderingar som känns på riktigt. Det är så man bygger ett modernt bolag som kommer till att kunna leva under lång, lång tid. Vi gör det i en sektor som är en av de smutsigaste som finns på planeten. Stålet, en av de så kallade svåra att ställa om. Tillsammans med jordbruk, transporter, cement, aluminium för att nämna några andra. Men stålet är förmodligen den produkten som kommer att kunna gå att producera i stor skala på ett miljövänligt sätt snabbast. Det vi kommer att göra är att ta bort 95% av CO2-utsläppen jämfört med det traditionella sättet som man producerar stål. Om ni inte visste det, så går det åt 2 miljoner ton CO2 för att producera 1 miljon ton stål.
Och vår tanke är att göra det med 100 kilo istället. Så 95% reduktion. Det gör vi genom att bygga ett ultramodernt industriellt system. Fast med beprövad teknik. Vi bygger tre plattformar. Det är grön vätgas. Där vi använder teknik som har funnits under många årtionde. Men oftast i små legobitar. Det vi gör är att vi bygger ihop de legobitarna till något väldigt stort. Den andra plattformen är att vi använder den gröna vätgasen för att producera grönt järn. Eller järnsvamp som vi säger i Sverige. Det gör vi också genom en beprövad teknik som har funnits i 30-40 år i olika delar av världen. Och den tekniken är då vanligtvis kan man säga använder man naturgas i det. Och naturgasen delar man då i vätgas och kolmonoxid. Det vi gör är att vi använder ren vätgas. Så man kan säga en beprövad teknik fast med en liten twist. Det gröna järnet använder vi sen i vår egen produktion av stål. Och då bygger vi ett modernt stålverk som inte har byggts i Europa överhuvudtaget om stålverk sedan 70-talet. Men det har byggts i USA. Och i USA har man byggt det som kallas ett minimill-koncept. Som innebär att man håller järnet och stålet varmt genom hela processen. På så sätt blir det mycket mindre energiåtgång. En traditionellt som vi gör i Europa att vi gör det här steget på tre olika platser. Och varje gång så kyler vi ner och värmer upp, kyler ner och värmer upp. Det går väldigt mycket energi till det. De tre plattformarna, det är det vi bygger i Boden. Genom att bygga Boden så bygger vi vår blueprint som vi kallar det. Eller vårt moderskepp som vi säger. Hela vår fortsatta resa kommer till att bygga på att skala de här tre plattformarna i andra geografier tillsammans med våra kunder som vill att vi följer med dem. För de är globala stora spelare som vill köpa våra produkter och de har produktionssystem över hela världen. Så skalning av de här tre plattformarna, det gröna vätgasen, det gröna järnet och det gröna stålet är då vår tillväxtresa. Men ingenting av det här kommer till att funka om vi inte lyckas i Boden. Och varför har vi då valt Boden? Fantastiska människor, en fantastisk kommun, ett brutalt fint mottagande. Men också tillgång till förnyelsebar el. I stora mängder, bra infrastruktur, närheten till stark järnväg, älven och också en stark hamn i Luleå. Men det är en kombination av de här sakerna som gör denna platsen unik. Och det finns inte så många sådana här platser i världen. Och det är därför vi ska visa den existerande stålindustrin som vi tycker det är hög tid att ställa om till att bli mer klimatvänlig. Hur man gör det. Och det gör vi genom att bygga de här tre plattformarna i Boden. Vi har kommit ganska långt redan. Erik kommer att komma in på det mer i detalj. Men man kan säga att i den korta versionen så är efterfrågan stark. Intresset för att investera och supporta bolaget finansiellt finns där. Vi har fin samverkan med myndigheterna när det gäller tillstånd. Och både för oss själva men också för kommunen och för de infrastruktursinvesteringar som måste göras. Och vi ser att vi har väldigt mycket intresse när det gäller kompetens. Många vill söka sig till det här projektet. Och innan jag börjar bolla tillsammans med Erik här om vad vi verkligen håller på med mer i detalj så ska vi säga att just kompetensfrågan är något som vi ser som en fantastisk möjlighet. Många tror kanske att det här är en begränsning. Vi ser det som en stor möjlighet. Och en förutsättning för att få det till att hända, det är det ni ser på bilden här. Det är att bygga ett starkt team med starka värderingar. Och att ha ett högre syfte som ett bolag. Att inte bara bygga det för att tjäna pengar eller för att göra medarbetarna glada eller kunderna glada. Så bygger vi ett bolag också som ska se till att vi tillgodoser behovet för samhället och för planeten. Och när du presenterar det för potentiella medarbetare, då börjar det någonting blixtra till i ögonen. Och det är det som gör att vi kommer till att kunna attrahera talang från hela världen. Som vill vara med på den här resan.
Och vi hoppas att vi ska tillsammans med samhället, tillsammans med er, skapa då en plattform för att det här projektet ska lyckas och för att vi ska kunna få igång det så fort som möjligt. Men också att det ska skapa en tandemkänsla, ett samspel mellan företaget och samhället som gör att vi båda utvecklas och vi båda blir starkare. Och där vill jag redan nu säga att det samarbetet vi har med kommunen och med teamet runt Mats och Claes är fantastiskt. Och jag har erfarenhet från andra industrier. Jag har erfarenhet från andra stora orter i Sverige och runt om i världen. Det här som vi har fått uppleva här är unikt. Och det kommer göra oss starka. Men Erik, över till dig lite grann om mer av detaljerna. Var vi är någonstans och hur projektet ser ut just nu. Ja, det var inte självklart att vi skulle hamna i Boden. Men Boden har jättemycket att erbjuda oss. Och vi tror att vi har jättemycket att erbjuda tillbaka. Och som Henrik sa, så att vara en del av det lokala samhället är fundamentalt för oss. Och vi vill ju bidra till er utvecklingsresa på de sätt som vi kan. Och vi kan till exempel erbjuda en injektion av arbetstillfällen, av kapital. Vi ser ju framför oss att vi kommer att investera i storleksordningen 30-40 miljarder kronor. Det är en investering ungefär stor som Öresundsbron. Och det är klart att en del av det kapitalet kommer att gå till utländska företag som förser oss med den spjutspetsutrustning som vi behöver. Men förr eller senare ska ju allt ner i myllan några kilometer härifrån, en liten bit öster om norra Svartbyn. Och det tror jag kommer bli några år som kommer präglas av vad ska jag säga, det kommer vara lite guldgrävarstämning. Jag tror alla som har funderat någon gång på att starta ett företag tror jag kommer ha en lysande möjlighet. Det kommer att behövas ställen att bo på. Det kommer att behövas mat. Det kommer att behövas reservdelar för alla tänkbara olika utrustningar och så vidare och så vidare. Och när byggprojektet är klart, då kommer vi ha i storleksordningen 1500 högteknologiska arbetstillfällen. Och vi hoppas att många här skulle vara intresserade av att börja jobba. Vi hoppas att många av de yngre kommer att vilja jobba hos oss. Och igen så är det här personer som kommer att vilja ha sina familjer här. Kommer att behöva köpa skridskor och skidor och allting. Så vi hoppas ju att vi ska kunna hjälpa Boden att växa genom att tillföra kapital och på så sätt lite betala tillbaka för alla de saker som vi får när vi kommer hit. En annan sak som jag hoppas att vi ska kunna bidra med är teknik och kunskap. För att vi ska lyckas med det som vi förutsatt oss så kommer vi att behöva ha väldigt, väldigt duktiga människor som flyttar hit från olika delar av världen. Det här projektet har inte gjorts någon annanstans förut. Och vi fogar samman olika typer av teknik. Egentligen kan man väl säga att vi fogar samman den senaste ståltillverkningstekniken från USA med teknik för hur man reducerar järnmalm som i huvudsakligen har förfinats i Mellanöstern. I huvudsakligen av personer med indisk och pakistansk härkomst. Och så kommer de komma hit och här måste vi lära oss hur man producerar vätgas på riktigt, riktigt stor skala. Och allt det här ska plockas ihop. Och de här människor som kommer hit med den här enorma spjutspetskompetensen kommer att börja jobba tillsammans med sina kollegor här i Boden. Och de här kunskaperna kommer att sprida sig. Och väldigt många av de här människorna kommer att trivas jättebra hos oss och jobba kvar hos oss. Men en och annan kommer säkert att prova sina egna vingar utanför.
Och det skulle ju vara fantastiskt om H2GS inte bara är H2GS, utan H2GS är start på många andra nya företag som också kan ha sin bas i Boden och växa här. Så det är klart, det har väldigt stora påverkningar på samhället. Positiva, hoppas vi. Tanken är ju att stålverket blir navet i en plattform egentligen för att bygga ett antal affärsdrivande och teknikutvecklande bolag kring det stora stålverket och kring den stora produktionen av vätgas och järntillverkningen. Vi kommer att tänka kretslopp. Vi kommer att tänka hur vi kan återanvända slaggprodukter. Hur vi kan se till att minimera det avtrycket vi gör i miljön. I olika aspekter. Både när det gäller ljud, utsläpp, vatten. Men också hur vi tar hand om de restprodukter vi har. Vi kommer att ha väldigt mycket syre som en restprodukt från vår vätgasproduktion. Vad kan den användas till? Den kan användas till försurade sjöar, till fiskodlingar till exempel. Vi kommer att ha väldigt mycket värme. Den kan användas till distriktvärme, den kan användas till fjärrvärme, den kan användas till stora växthus. Vi kommer att ha mycket ånga, väldigt mycket ånga. Det kan användas till att generera kraft på olika sätt. Så vi behöver tillsammans med entreprenörer som finns på plats idag eller som kommer hit bygga kretslopp och en massa loopar kring looparna så att det blir liksom som en växande materia. Det behöver vi göra. Det kommer att skapa mycket spännande möjligheter. Det gör också att vi tror att vi kan attrahera mindre bolag. Inte bara i processen när vi ska bygga samhället och bygga fabriken. Utan också som kommer att vara mer långvariga utifrån att vi bygger upp helt ny industri. Det kommer att dra till sig akademi. Det kommer att dra till sig kunskap. Det kommer att dra till sig utbildningar. Som också kommer till att trivas och frodas i den här miljön. Det här är långsiktiga satsningar som vi gör. Men vi vill göra dem tillsammans med samhället. Och vi vill göra dem tillsammans med andra aktörer som vill komma hit och se Boden som den attraktiva plattformen. Det är vår vision. Om vi lämnar det och går över lite grann på och ger en uppdatering. Var någonstans står vi i projektet då mer specifikt? Så är det så att vi lämnade in vår miljöansökan precis innan jul. Den hade vi jobbat med ganska länge. Det är ett dokument på 1700 sidor ungefär. Väldigt mycket studier hur det vi ska bygga kommer till att påverka. Både under tiden vi bygger men också när vi är uppe och kör. Den ansökan går då till Mark- och miljödomstolen. De tillsammans med ett antal myndigheter, däribland Försvarsmakten, Naturvårdsverken och också Länsstyrelsen i Norrbotten, tittar på den här och gör då en bedömning om den är okej eller inte. Det kommer också finnas en massa instanser där man kan ha möjlighet att lämna åsikter och synpunkter på det här. Det positiva i den processen är att vi har försökt korta den så mycket som möjligt tiden. För ofta är det så att den lämnas från myndighet till myndighet. När den ena är klar går den till den andra. Nu försöker vi jobba i en parallell process. Och det gör då att vi har förväntan att redan till sommar kan vi få någon form av indikation. Får vi den indikationen så kan man säga att det är startskottet för att man kommer till att se här på plats i Boden en helt annan aktivitet. Det är egentligen det gröna ljuset vi behöver för att sätta igång. Det är också startpunkten för att kunna sätta igång och slutföra vår finansiering. Vi behöver finansiera de här 30-40 miljarder kronorna från både lånat kapital och investerare som investerar i bolaget. Det pågår också parallellt just nu att säkra den investeringen. Men den aktiviteten att se till att vi har säkrat alla pengarna vi behöver för att bygga det här, den är också beroende av att man får det här miljötillståndet. Vi håller också på att sälja våra produkter. Vi har sålt en väldigt stor del av produkterna redan, vilket kan kännas konstigt med tanke på vi har inte ens en fabrik och hur kan vi göra det? Jo, det är ett tecken på vilken efterfrågan det finns på den här produkten.
Och jag kommer själv från fordonsindustrin som är en stor tagare utav det här. Och det beror på att man tror att våra kunders kunder, alltså många utav oss här som köper till exempel personbilar, vi kommer vara beredda att betala lite mer. Eller tycker att det är mer intressant att köpa den här bilen. Eller kylskåpet. Eller byggnadsmaterialet. Om det är fossilfritt. Eller om det är en reduktion av CO2 med 95%. Så efterfrågan finns där. Vi kommer snart att avisera hur stor del av produktionen vi har sålt. Men vi har nästan fått börja hålla tillbaka. För vi ser att priset å andra sidan går upp för varje kvartal som vi pratar om. Vi har gjort en massa studier på hur vi ska bygga fabriken, vilken utrustning vi ska ha, vilka typer av maskiner, vilken layout vi ska ha på den, hur höga byggnaderna ska vara, hur tjocka golven ska vara, hur mycket pålning vi behöver göra. Alla de studierna kring ingenjörsarbetet har vi gjort i olika steg. Vi har också jobbat med våra kraftfrågor. Hur vi ska få kraften till site, till vår anläggning. Det är samarbete med Svenska Kraftnät men också med nätägarna. Vi har jobbat med infrastrukturfrågor kopplat till hamnen, kopplat till järnvägen för att se till att vi kan få in råvarorna och kan få ut de färdiga produkterna. Det gör vi tillsammans med Trafikverket och med Lulehamn. Och vi har jobbat också med råvarorna. Vi behöver ta in bland annat då järnmalm. Där har vi dialog med ett antal olika leverantörer, både i norra Sverige. Men vi måste också titta på att eventuellt ta in produkter från andra delar av världen. Ofta så är stålbolag inte beroende av bara en leverantör, utan man har olika. Det jobbar vi också med. Så en 4-5 olika saker jobbar vi med parallellt. Det jag kan säga till er idag det är att alla de planerna går enligt schemat. Och även om man kan läsa saker i tidningar om att vi ligger efter eller det ligger sent, nu hör ni det från mig, vi ligger enligt plan. Den kritiska linjen just nu, det får svar på från mark- och miljödomstolen, ett godkännande på miljöansökan. Parallellt med det så behöver kommunen driva sina processer för sina tillstånd. Efter det så kopplar vi på finansieringen och slut för det. Vi kopplar på avtalen för att skriva på all utrustning och de som ska bygga. De här sakerna är oftast inte möjliga att göra förrän vi kan påvisa att här har ni miljötillståndet. Så att det är så vi jobbar. Det är som ett gigantiskt stort projektschema där alla har olika beroende till varandra de olika aktiviteterna. Så där står vi just nu. Så jag kan med trygghet säga att vi ligger på tidsplan. Och den tidsplanen är då att starta produktion till kund under 2025. Det är tanken. Och sen kommer man till att rampa upp den här produktionen. Och det är då ett arbete som är ganska tidskrävande. Som stålköpare tidigare när jag var på Scania så kunde vi se att en sån period tog kanske 6 månader innan du hade kvalificerat en ny leverantör. För att kvaliteten är rätt och egenskaperna är rätt i produkten. Och det innebär då att under 2025 och 2026 så blir det stegvis en ökning av produktion. Och det matchar vi då också mot vår egen upprampning av produktion av den gröna vätgasen. Som vi använder för att göra vår egen järnsvamp. Vilket innebär att vi kommer till börja produktionen och köra igång maskinerna väldigt mycket på skrot. Och när vi väl är uppe och kör sig en full fart, då blir blandningen, det blir en cocktail kan man säga, utav skrot och järnsvamp, beroende på vilken typ av produkt vi ska göra. Men vi vill hålla den då hela tiden så det är mer än 50% järnsvamp, så att vi inte blir beroende av skrotet, för det kommer ju, även om det är återvinning, så kommer det en gång från en väldigt fossil process med 2 ton CO2-utsläpp per ton stål istället för 100 kilo som vi kör då. Så det är väl en kort uppdatering. Jag vet inte om vi har missat någonting där av Assans. Ja, vi kanske bara ska nämna att i och med att vårt projekt här är på väg in i en ny fas så kommer vi också att börja agera lite annorlunda. Så vi kommer att vara mer synliga. Vi kommer att finnas mer tillgängliga.
Vi har en massa frågor där ute, det vet jag. Då måste vi finnas tillgängliga för att kunna svara på dem. Jag tror att det är många som funderar på vad kan H2GS etablering innebära för mig. Och det kan vara väldigt praktiska frågor. Vi vill hitta lösningar som är bra för alla. Då måste vi ha en dialog. Så vi kommer ha ett litet ställe nere i centrum där man kommer att kunna komma in till oss. Kunna titta på våra modeller, titta på bilder på hur vi ser att det kommer att bli. Och också ställa vilka frågor som helst, precis vad som helst. Så det ska vi försöka få på plats. Ni kommer också märka av oss att vi kommer att finnas ute i samhället i största allmänhet. Vi kommer att ha en del events och så vidare. Men det första tillfället ni har att ställa alla frågor som ni kan tänka sig är ju idag. Så jag hoppas att ni verkligen tar den chansen. Så när vi har mingel här, så kom fram, hugg mig eller Henrik eller vem som helst som har en sån H2GS-lapp och ställ precis vilken fråga som helst. Innan vi lämnar över till Thomas så kanske du ska nämna något ord också, Erik, om att det här är första gången vi samlar hela Bodensa-gänget. Men vi har ju haft en interaktion under ganska många månader tillsammans med de som bor närmast fabriken. Och varför vi har gjort det. Ja, det har vi gjort. Vi har ju haft väldigt många samlingar i olika konstellationer med de som bor närmast. Både i norra Svartbyn och södra Svartbyn. Kanske mest i norra Svartbyn i och med att det var där vi först hade samråd. Samråd är någonting som man ska ha när man ska göra en stor byggnation. Och när vi hade samrådet så upplevde vi att det fanns väldigt mycket positivt att få ut att fortsätta ha en dialog med de som bor närmast. Så vi slutade egentligen aldrig riktigt. Formellt sett har vi slutat att ha samråd, men vi slutade inte dialogen. Utan vi har fortsatt att träffas, vad det kan vara, var fjärde eller var sjätte vecka eller någonting sånt. Där vi har berättat hur det går för oss. Och vi har kunnat svara på de frågor som har kommit upp längs vägen. Och exakt vad formatet blir framöver får vi väl lite grann se. Men vi vill gärna ha samma typ av dialog med hela Boden. Och då är det här lilla kontoret som jag pratade om ett verktyg. Men vi kommer också komma tillbaka och kunna ha fler möten av den här typen. Bra. Passa på nu och hugg tag i gänget här. Bilderbytaren har vi här framme på scen förresten. Om du letar efter den. Så att den finns här. Ta tag i oss. Men nu tänkte jag att du skulle visa lite grann bilder på inte bara hur stålverket ser ut utan hur man kan bygga ett hållbart samhälle. Och då har vi ingen mindre än Thomas som kommer upp och presentera sina idéer själv. Vilket är en fantastisk möjlighet för oss. Absolut. Jag tycker det här är jätteroligt. Vi bygger faktiskt inte bara en fabrik. Vi bygger faktiskt ett helt samhälle. Så att det hela... Allting runt omkring kommer ju att förändras och utvecklas på ett förhoppningsvis bra sätt. Och jag vet att både ägarna och ledningen är angelägna om att vi ska bygga någonting som är bra. Och när jag då blev engagerad här som arkitekt så gör jag som arkitekter gör. Jag åker hit, jag får en sorts idé och förstår att det här är en ganska stor anläggning. Vissa av de här byggnaderna kommer vara lika långa som en fotbollsplan. De här tornen ni ser här, de kommer vara väldigt synliga. De är 135 meter höga. De är ungefär 15 meter lägre än Kaknästornet. Och då tänker man, ja men de här tornen de måste ju se ut som någonting. Det här kommer bli ett landmärke. Det är ingen idé att försöka gömma undan de här och låtsas att de inte finns. Nej, då skapar vi en sorts form på de här som gör att de blir tydliga. Och hur gör man då? När man bygger ett samhälle så alltså det kommer komma hit massor med människor. Folk kommer att vilja bo här. 5000 människor kommer ganska snart att vara engagerade här uppe. Och då så är det viktigt också att man bor bra. Man ska kunna alltså göra boendekarriär också inom det här området. Man ska kunna ha ett första boende, kanske bygga ett radhus och så småningom en villa. Allt det här måste vi ta hand om tillsammans med kommunen.
Så att det, vi måste se till att vi har byggbar mark. Vi har lärt oss ganska mycket av etableringen i Skellefteå. Och där säger alla ansvariga från kommunalråd och neråt att se till att ni har byggbar mark för bostäder i tid. Så här har vi lärt oss av läxan. Vi bygger, vi ser till att vi skapar byggrätter för bostäder i så god tid som möjligt. Och när man gör stora byggnader i landskapsbilden så... jag brukar åka runt ibland med mina utländska arkitektkollegor och då åker man förbi en sån här stor ladegård på landsbygden. Kan vara 130 meter lång, knallröd, farlig rödfärg. Vi tycker att det är byggnader som passar bra i landskapsbilden. En italienare undrar, vad har ni för tokiga stadsarkitekter som tillåter knallröda byggnader? Men för oss är det en signal på att så här behandlar man stora byggnader. Alltså, så färgen vi kommer att använda oss mycket av i de här etableringarna blir just den farlig röda. Och den färgen finns ju etablerad redan nu ganska frekvent i området. Industribyggnader har många gånger, liksom, det är bara man bygger bara någonting. Man ser till att man täcker av en maskin med lite, den billigaste plåt man kan. Men det finns också andra sätt att göra industribyggnader på. Många industribyggnader har blivit K-märkta, byggnadsminnesmärken. Vi vill att våra byggnader ska om 100 år bli K-märkta. Det är i alla fall min ambition. Så att ja, lite, alltså, alltså det finns industrihistoriska byggnader från förr som är jätteintressanta och har blivit K-märkta. Det kan vi göra nu också. Och så den här bilden längst ner till vänster, så ni som ser den där, det var också en så hus, hur en byggnad i landskapet som ofta det är ofta snö. Hur ser det ut? Hur får man värme och känns den inbjudande? Och det kan den där, det skulle kunna vara en förebild. Och ni tittar på den här bilden här, det är vätgasverket och till höger här. Man gör former på byggnader som också känns igenkännbara med sina sadeltak. De byggnader som de här DRI-tornen där som ni ser där. De ser vi också till att vi skapar en form på dem så att de också blir igenkännbara. Också en orienteringspunkt i landskapsbilden. Ja, ni ser svartbyt och borden lite längre bort där. Och vissa av de här byggnaderna blir ju väldigt stora. Uppemot en 130 meter långa. Men vi har ju också så mycket annat. Vi har, som vi hörde, vi har syre. Vi har värmeöverskott. Det går att hitta på massa grejer med det här. Vi tänkte till exempel att det skulle kunna vara... Jag tror man kanske kan peka med den här, det kan man inte göra. Men tänker fiskodlingar, som vi hörde. Det går också kanske, ni vet, på Island, i Reykjavik, så finns det något som heter Blue Lagoon. Där man alltså har varmvatten som värmer upp en av de största turistattraktionerna i Reykjavik. Blue Lagoon. Kanske någon entreprenör vill satsa på en Green Lagoon i Boden. Man utnyttjar spillvärmen som är varmt. Det är självklart är bostäder. Vi kommer också, det blir en infrastruktur. Anläggningar som vi måste också titta på. Det vi kanske först planerar är, vi har lärt oss när man etablerade Northvolt i Skellefteå, jättemånga som är intresserade och vill åka och titta på någonting. Och då åker man och tittar på sajten, på fabriken. Och så har man ställt upp lite sådana informationsskyltar där. Då tänkte vi så här, vi kanske ska göra ett utsiktstorn som man åker till, dit alla grupper åker och tittar. Och när vi är klara, när fabriken är färdigbyggd, så går det fast att titta på fåglar i den här också. Så att jag tror att ni förstår lite grann hur vi tänker. Vi vill inte bara se till att vi bygger fabriker. Vi fattar att vi också måste utveckla hela samhället. Bostäder måste vi ha. Vi tittar tillsammans med kommunen på olika platser runt om i Boden. Var kan vi få de här bostäderna att vara? Hur ska de se ut? Och vilken takt kan vi bygga dem? Och vilka vill bygga? Och sådana där saker. Alla byggnader, vi har ju höga ambitioner. Vi vill att de här kontorsbyggnaderna och alla de byggnader vi gör ska ha
en form som kanske blir lite typisk för H2 Green Steel. Ni ser, lite organiska former. Vi kanske använder oss av det material, de träd vi hugger ner, så kanske vi använder det som fasadmaterial. Och vi kanske också, som i den här bilden, utnyttjar spillvärmen att göra någonting skojigt av. Ja, så här ungefär kommer toppen på de här tornen att se ut. Så att vi är jätteglada att vi kan få delta i utvecklingen av Boden som samhälle, och se vi, att som arkitekt får vara med om en samhällsomvandling i den här skalan. Det måste jag säga, det är fantastiskt. Tack. Hej, hopp.